Hej, här kommer ännu ett boktips från Eskilstuna stadsbibliotek och utifrån samlingen med bokcirkelböcker. Men den här författaren finns ju massa av låna av på vårt bibliotek. Den boken som jag tänker prata om idag är Haruki Murakamis Kafka på stranden. Och jag kommer börja berätta lite om författaren. Han som är starkt präglad av sin bakgrund med två författare som undervisade i japansk litteratur och en farfar som var buddhistpräst. Det är värt att nämna, tycker jag. Även om han själv har bott många år utomlands i USA och andra europeiska länder. Och väldigt inspirerad av amerikansk litteratur och även musik. Så är det viktigt att prata om vissa aspekter som har att göra med att faktiskt han är uppvuxen i Japan. Kafka på stranden. Så att är inspirerad av den gamla dramat Kung Oedipus och den problematiken inom en viss familj och ett barn som sätts i en knepig situation mot sin mamma och sin pappa. Det här är då utspelar sig från den 15-åriga Kafka Tamura som flyr från Tokyo på jakt efter meningen med livet. Han kommer att göra pappan då uttala direkt till Kafka en förutspåelse om att han ska döda sin far och åtrås mor och ligga med sin syster, vilket är då den traditionella kung Oedipus. Men i denna berättelsen så är det så att det barnet inte det som blir anklagat för den här händelsen, utan han vrider på den här historien Murakami och gör att det är faderns skuld som är det som är debatten och samtalet bör kretsas kring. Och den här 15-åriga Kafka då som rymmer kan inte låta bli att hoppas på ett möte med de försvunna familjemedlemmarna trots den här faderns hemskheter. Förlust och nostalgi är genomgående teman i Murakamis författarskap. Ungdomens optimism, men också den moderna Japan kontra, man tänker på att hans farfar var buddhistmunk. Vad som hände efter andra världskriget var ju då att den här arbetsmoralen som är så galen i Japan, att man jobbar hårt och inte har så mycket fritid, och människovärdet i kapitalismen och så, i teman som han tar upp. Och han är populär både i Japan, Taiwan och Korea, men också hela Europa och USA. Vad som kan vara roligt att veta också är att hans första roman kom till efter något så ovanligt som en baseballmatch som han såg i Hiroshima. Jag vet inte om det var just i Tokyo, men det var i alla fall en baseballmatch. Och när han satt där så såg han ett fragment av boken. Alltså en bild, en mening, en känsla som plötsligt rymmer allt, som sen startade hans långa och väldigt produktiva författarskap. Och i fallet Kafka på stranden så såg han en 15 gammal pojke som lämnade sitt hem och reste ut i en främmande mystisk land. Och det var det som började handlingen i den här romanen. Han är väldigt disciplinerad här ute i Murakami. Han äter nyttigt, han springer långa, även ett maraton om året, vilket han också har skrivit om. Och jobbar väldigt tätt till sin fru faktiskt. Det är så att han efter varje bok som han har skrivit disciplinerat från morgon till tidig kväll. Han visar manuset för sin fru som säger sin åsikter. Haruki blir upprörd, springer ifrån, blir arg. Sen kommer han tillbaka för han inser att frun har ju rätt. Det är precis hennes förslag som gör att böckerna blir lyckade. Den här är en fantastisk bok, den är ganska lång. Jag kan avslöja att jag själv när jag läste den fick lastbilschauffören som är en bifigur i boken och hans strävan efter att lyssna på den allra bästa Beethoven-versionen av ett visst stycke fick mig att göra en Spotify-lista med alla de här Beethoven-versionerna. Tänk vad en bok kan inspirera till.